en halsutredning på Vilda. Hon har ju varit hals i några veckor nu. Och vi har tagit in en distriktsmästare och massa de massa saker. Så det har inte hjälpt. Ja, så det har inte hjälpt. Så vi ska ta transporten till Slöinge då. Så det kommer bli jättekul. Och då får ni hänga med. Får vi hoppas att hon kan bli bättre snart så att vi kan börja träna henne. Det är jättetråkigt. Hon har varit halvt nu nästan i... Hon är mycket bättre, men hon har varit halvt nu i nästan 7 veckor eller 8 veckor. Och... ja, vi får se om det sitter i foten eller i ryggen eller ja, jag vet inte. Ja. De har ju trott att jag varit hovböld flera gånger. Och det var ju det på en hov. Ja, det var det. Men inte på den hoven eller det benet som hon är halv på. Så att vi får hålla tummarna så att vi kan börja träna henne. Mm. Så vi ses snart igen när vi är framme i båten. Jo!